I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och idag så kör vi lite League of Legends. Här ser ni våran team setup, ifall om ni vill spola tillbaka och kolla lite noggrann vad det var så kan ni göra det. Men annars så tycker jag bara ni ska njuta av gameplayet eller bara lyssna på vad det är jag har att säga. Idag så ska vi träffa Varus, jag ska snacka lite om Varus, vad det är jag köper till han och såna här grejer. Och bara allmänt prata och vad jag tycker om gubben och samt prata lite om LoL då. Så jag tycker vi börjar att prata lite om LoL innan vi går in på självaste gubben då. Hur det ser ut för mig i LoL-världen just nu, för det är nog en del som undrar det liksom. Först så vill jag bara att ni kan adda mig och genom att bara adda Sniffer94 på EU West. Det är där jag sitter och spelar hela tiden. Så att det är inga problem. Men jag gillar oftast att spela ensam, därför att jag tycker att det brukar gå som bäst då. Då behöver jag inte lita på någon annan kan man säga, utan jag bara blir skapt med massa randoms. Och det har gått bra för mig än så länge faktiskt att köra solo queue. Jag har kört duo queue med några stycken. Ett fan, han heter typ Lite Sur eller något sånt där, något sånt konstigt namn. Och sen har kört lite med Cytros och sådana här grejer. Och alltså jag är jävligt inne i LoL just nu, särskilt nu i season 4, för att i season 3 så vill jag inte köra så mycket ranked. Och det här är ett ranked game bara så ni vet, så att jag kör jävligt passivt och tar det jävligt lugnt. Försöker inte feedas mer än behövligt liksom. Jag dör inte så många gånger i det här gamet heller, jag dör typ 3 gånger. Inte för att ni får se det, men liksom det är... Jag spelar jävligt bra ifrån mig måste jag faktiskt säga. Helt okej okay, liksom. Nu är den här Thresh lite greedy här. Han blir jävligt aggressiv mot den Leona här. Och det tyckte jag var lite dumt och han bad om förlåtelse efteråt. Men skitsam, jag fick en assist i alla fall. Så jag har med de här sevärda scenerna ifrån det här rankade gamet som jag kör då. Jag kör mycket ranked och som sagt nu i season 4. För att jag gillade inte att spela seriöst LoL i season 3. Därför jag visste att det skulle bli en reset. Kör, det blev en soft reset, vilket betyder att de inte resetar ens MMR kan man väl typ säga. Så... Det är viktigt att tänka på det liksom. Att, men jag kände bara att jag ville inte... Jag vill inte spela seriöst för att, jag vet inte, det kändes lönlöst liksom. Så jag har väntat nu till season 4. Och nu i season 4 så är det så jävla roligt att spela ranked. Alltså jag vet inte, jag känner att jag har mycket kraft och mycket vilja. Och mycket till det jag har väl så här, med min flickvän att göra då. Min flickvän gillar att spela väldigt mycket LoL. Och inte för att hon är så där jättebra på LoL, men jag vill försöka hjälpa henne att bli bättre. Så då betyder det att jag måste öka mina kunskaper för att hon ska kunna lära sig de karaktärerna hon vill lära sig. Så jag vill liksom verkligen utöka mitt utbud så att säga. Men just nu så kör jag min main som är Varus. Jag kör alltid försöker alltid få en... bli AD carry i ett rankat game. Jag skriver alltid att jag preferar att gå AD carry liksom. Och det går jävligt bra med Varus alltså, jag bara säger det. Jag gör en ganska snygg push i här senare som gick jävligt bra. Jag backdoorade kan man säga, för att hela laget var på topp. Så ni får se den här sen. Men så här är det. Varus är min största kärlek, verkligen. Och jag tycker att ni ska testa honom som en AD carry, för att han är helt jävla störd i huvudet. Mestadels för att hans attack speed är så jäkla hög. Hans passiva, vet du. När man får assist så får man liksom mycket mer procentuell liksom attack speed. Och han skjuter som en jävla gud. Alltså han är bara så snabb och han är så jäkla viable känns det bara som. Det känns som han bara liksom, jag knullar upp alla AD carries. Nu ska jag inte vara jättekaxig och säga att jag är jättebra med Varus. Jag tycker nog att jag är bra med Varus. Men det finns säkert folk som är bättre, folk som failar mindre. Men jag känner att jag har bemästrat Varus en hel del. Jag gör ganska snygga plays ibland. Så att Varus är någon jag känner mig riktigt jävla stark med liksom. Jag kan bygga upp de här W-stacksen och sen skjuta iväg min Q och sånt. Det är inte alltid jag gör det, men försöker oftast liksom. Det är så här att Varus har ju sån jävla long range med sin Q. Det är därför jag tycker att han är så jävla kul att köra som AD carry liksom. För att man kan liksom verkligen harassa sönder motståndaren. Det är riktigt jävla kul, särskilt mot den här Tristana som vi mötte. Hon var inte alls bra, men det kan ju vara för att hon bara är allmänt dålig liksom. För hade jag kört i guld så lovar jag att jag hade blivit sönderknullad. Det är liksom, det är ju faktum liksom. Jag säger inte att jag är något jävla helgon här va. Att jag kan allt och vet exakt hur man ska köpa med Varus och sånt där. Jag är öppen för förslag liksom, men när jag köper med... Förr så köpte jag alltid en Sapphire i början. Men nu har jag börjat köra som en riktig AD carry och gå på Bloodthirster direkt efter Boots. Och det går jävligt svinbra verkligen.
Det går riktigt bra i de rankade gamesen när jag kör med det här nya itemsetet som jag har nu då. Det är först en Bloodthirsty jag köper, sen en Infinity Edge, sen kör jag Blade of Ruined King, så jag får ännu mer lifesteal än lifesteal, så jag får mer attack speed. Jag känner att det är jävligt bra AD carry item, så jag tror det är många som kör den setupen också. Jag har sett många andra AD carry köra det. Och jag känner att Varus, det är ingen liksom, här backdoorade jag då och våldtog den här Tristana i fissen då. Och jag drog iväg en liten Q där. Det är sånt där jag gillar liksom, man kan bara liksom, ah, trodde du att du kunde fly från Varus? No you didn't. Jag drar bara ulti och sen drar jag Q, sen bara kabam så dör du. Det är så jävla kul, jag vet inte, det är, alltså, Varus har jag stor kärlek till, säger jag bara. Och det är min main då, det är min absoluta main. Och jag tror jag nämnde det förut då. Nej men så att det är så liksom. Det har gått riktigt bra i de rankade gamesen. Jag har bara förlorat en gång faktiskt. Så under min promotion där, När man skulle bli rankad till någonting, så vann jag 9 games av 10 och förlorade ett då. Och sen dess har jag inte förlorat en enda gång. Och jag menar, snart kommer shitstormen, jag lovar den. Shitstormen kommer att komma. Men det jag gör som är så speciellt, det är att jag kommunicerar jättebra med mina lagkamrater. Jag verkligen helt seriöst är jättetrevlig, skriver jättesnällt. Jag stänger av också motståndarens chatt, för jag behöver inte veta vad det är motståndarna håller på och teasar och gapar och skriker om. Utan jag bryr mig om mitt lag. Jag plingar så mycket det går. Jag använder smart ping som man ska göra ordentligt. Och liksom, ja, det är bara, det är sån jävla härlig känsla att köra rank tycker jag. För att alla är så jäkla organiserade, för det mesta i alla fall liksom. Så att, och vill jag liksom testa någonting nytt, så kör jag antingen ett botgame liksom. Som jag ville testa Saiyan Djungel, så då liksom körde jag ett botgame då och sånt där. Men nog om det, vi ska snacka om Varus då ännu mer. Vad finns det mer att säga liksom? Jag rekommenderar bara Varus i största allmänhet. För många här, jag ser inte Varus så mycket. Alltså de enda AD carries när jag ser som går bot liksom, det är ju Ashe, Caitlyn, Draven. Det är typ sådana AD carries. Jag vet inte riktigt, det finns säkert några mer som jag glömmer nu. Jinx ser jag jävligt ofta. Jinx är ju tydligen jävligt overpowered och sån här bullshit just nu, sägs det i alla fall. Jag vet inte om det är sant, men ja, jag har hört det i alla fall. Min kompis sa det att Jinx är jävligt, jävligt nice som AD carry. Men jag känner att när jag möter Jinx i alla fall, när jag är Varus liksom, det är så jävla kul att bara tisa sönder henne. Jag är ganska bra på att liksom dodga skillshots på det där sättet. Jag försöker bli så bra som möjligt på det verkligen. Men det är, jag säger bara det, LoL är skitkul nu. Jag rekommenderar Varus väldigt mycket till er allihopa. Och tyckte ni om den här videon, så är det bara att lämna en like, så kommer jag liksom göra någon mer sån här. För jag tycker det är skitkul att bara snacka om LoL och snacka om liksom LoL-karaktärer. Och ja, precis, det är liksom sånt i livet. Där vann vi, ha det gött allihopa. Lämna like, kommentera vad ni tycker om Varus. Ha det gött, hej.